I vissa länder har nya Koleos två olika dieselmotorer att välja mellan. Motorn med enkel turbo, Energy DCI 130, ger en effekt på 96 kW och ett generöst vridmoment på 320 Nm vid 1750 varv per minut. Motorn levereras med en sexväxlad manuell växellåda och tvåhjulsdrift. Motorn Energy DCI 175 ger en effekt på 127 kW och ett maximalt vridmoment på 380 Nm vid 2000 varv per minut. Motorn levereras med en sexväxlad manuell växellåda och fyrhjulsdrift. Eller med X-Tronic som är en kontinuerligt variabel växellåda för både två- och fyrhjulsdriftsversionerna.